Kära tittare och lyssnare, Krokan här tillbaka nu med Tommy Pölnen. Välkommen Tommy. Tack så mycket. Nu är Tommy, Kristianstad senast, lite haltigt i början. Vi spelade upp oss allt eftersom och sista perioden tycker jag är den bästa vi gör i år. Ja, det, jag tycker också det stämmer. Att sista var jättebra, vi också började den andra bra, men de gör en modell så det var lite energi ut för oss. Men när vi kom tillbaka så det var styrka i laget att vi kan visa att vi kan komma där. Ja, det viktigaste tycker jag är att den här sista perioden, den skickade signal till Kristianstad att de vet vad som väntar när allheten kom. Ja, jag hoppas det var det. Du gjorde två snygga putsar också. Kan du berätta något om målen? Ja, det första var jag fick retur där efter Fimpens skott. Och andra var i blålinjens skott där och det var många våra skrillar var förra målet så det var det. Nu var skönt på Sättolan va? Ja, det var alltid. Du är en tung, nu har vi Halmstad imorgon. Vad kan vi säga om den matchen? Ja, vi bara fortsätter det hur vi spelade den sista perioden där. Den vägen om vi går, den ses bra ut. Men då gör vi det. Och så säkrar vi en allättanplats imorgon då. Ja, vi gör det. Jag önskar dig stort lycka till och glöm inte att Junior Bo och Lund för. Ja, tack så mycket. Ja, för mig. Gå. Ja, det är bra.